något sätt så känns det som att det här är liksom hemma för Adam Rönnqvist. Titta där då. Och returen tar Körny. Sajvitsson igen, bra. Arvidsson inne då. Vi sätter screen för Arvidsson. Vi ska se vad han har spelat där, Karlsten. 16 minuter, 40 sekunder. Att säga. Det är egentligen först nu som han har kunnat spela med ett ordinarie lopp. Tim Körny och får applåder för det förstås, det ska han ha. Mycket populär spelare i den här hallen. Ah!